2018, avtagande. Söndag morgon nordväst 6-10. Slut på rapporten. Tack Sverker Hellström. Nästa sjöväderrapport får vi 4:05. Gäst i Ekots lördagsintervju idag är Sveriges nya jämställdhets- och integrationsminister Nyamko Sabuni som intervjuas av Thomas Ramberg. Ja, välkommen hit Nyamko Sabuni. Tack. Vad har du egentligen för relation till din farbror? Ja, bra som släktingar har. Vi träffas ibland på födelsedagar och så, men inte så ofta som jag kanske skulle vilja, för ja, som jag jobbar så hinner man inte så mycket. Om man läst tidningarna på sistone så kanske man ställer sig den frågan. Han är kanslichef på Centrum mot rasism och du har dragit in stödet 5,5 miljoner kronor, så att det är troligt att han förlorar sin försörjning. Vad har han sagt om det där? Ja, jag tror inte det var en överraskning för min farbror. Som sagt, han har jobbat där, jag har varit politiskt aktiv i riksdagen, så att det är klart att Centrum mot rasism har kommit upp i våra samtal. Nu kom han ju ganska sent in i processen som kanslichef där, så att, men jag tror att han anade att det beslutet skulle fattas när en borgerlig regering trädde i kraft. Tycker han har skött sitt jobb? Jag tror att han har försökt göra det på ett väldigt bra sätt, för min farbror är väldigt kompetent, men tyvärr så har organisationen inte fungerat och de har inte levererat det jag anser att de borde leverera för 5,5 miljoner per år. Hur ska du ta tillvara hans kompetens nu då? Ja, jag tycker han och medlemsorganisationer ska visa att det är en viktig fråga. Jag har ju inte kapat hela bidraget på en gång, utan jag har ju sagt att de kommer få en del pengar för nästa år och jag hoppas att de använder den tiden till att omorganisera sig. Ta lite större ansvar också. Det kan inte vara så att de ska garantera statliga medel. Det är inte många som är garanterade statliga medel, men många fortsätter att vara verksamma, så att de får fortsätta och sen får de återkomma i framtiden. Har du fått några konsekvenser på släktträffarna än? Nej, det har det inte, men jag ska väl ha en släktträff snart här, för att det finns ju intresse av att fira min utnämning, så att jag träffar honom snart. I Danmark, grannlandet, så styr ert liberala systerparti Venstre. Vad har du lärt dig av Danmark när det gäller integrationspolitik? Ja, ingenting annat än egentligen den debatten som pågår här hos oss om hur hård deras integrationspolitik är, så att jag har inte inspirerats på något sätt av den danska politiken eller den danska situationen, utan jag försöker hålla mig till det som händer i vårt eget land här. Vad är lärdomarna av de här danska erfarenheterna? Ja, det är klart att om man tappar balansen som det är idag, att många danskar får flytta till Sverige, till Malmö för att gifta sig och så vidare. Det är klart att när man för en politik som börjar få människor att lämna landet så är det inte bra. Men jag menar fortfarande att det är allvarligt. Vi har allvarliga problem i samhället och då måste man ta itu med. Men sen får man ju då hitta den balansen, vad är lämpligt att göra. Finns det inget i Danmark man kan lära sig av att ta efter och som går att tillämpa här? Det vet jag inte. Som sagt, jag har inte följt deras politik så väldigt nära, mer än den debatten som förs här hemma. Och den vet jag inte hur pass nyanserad den är. Den har ju hittills handlat om hur hårt det är och hur orättvist det blir och hur människor känner sig jagade och så vidare. Så att av det jag har läst och följt här hemma så finns det ingenting att lära. I somras så la regeringen fram åtgärder, det var i Danmark, alltså språktest och test av kunskap om danska samhällsförhållanden skulle vara ett villkor för anhöriginvandring. Hur ser du på det? Ja, jag tror att språkkunskaper för medborgarskap, det är en sån fråga som kan vara relevant. För mig är det ju egentligen ingen lösning på de stora integrationsproblem vi har eller så, men jag tycker det är naturligt att man kan förstå och göra sig förstådd på det i det land, i det folk man vill tillhöra. Det är språket, men hur är det med den här andra biten, alltså att lära sig ett samhällsförhållande? Ja, fast det tycker jag, det kan man väl lära sig i skolan om man vill det. Men just språket är faktiskt väldigt kraftigt och bra redskap att ha som invånare eller som medborgare i ett land. Så att kan vi uppmuntra människor att lära sig språket och också säga att när du söker medborgarskap så är det bra att du kan svenska, så är det jättebra. För att det tycker jag är lite konstigt att behöva sitta och ansöka om medborgarskap och så sitta där med en tolk som faktiskt ska företräda det. Jag tycker det är en väldigt konstig situation. Och vi har ju haft sådana här språkkunskapskrav i Sverige tidigare för medborgarskap. De bara rann ur sanden och försvann. Jag tycker de ska återinföras.
Som ett krav för att bli svensk medborgare. Alltså det är inga tester vi pratar om, utan det är att du ska kunna förstå och göra det förstådd. Det är det vi pratar om. Men nu ska vi ju tillsätta den här globaliseringsutredningen som Lars Leijonborg ska leda. Och där kommer ju den här frågan att ingå, så vi får väl se var vi hamnar någonstans. Men jag tycker inte det är något konstigt. Nej, men hur tar man reda på det om man inte har tester? Ja, men jag pratar ju med dig nu. Jag behöver inte skriva ner något test för att du ska förstå mig och jag ska förstå dig. Du menar att man ska träffa en tjänsteman och prata en stund? Ja, när man söker om medborgarskap så träffar man vanligtvis någon. Eller så skriver man en blankett till någon. Men vad är skillnaden mot idag, menar du, i det du förespråkar? Ja, vad jag säger är att idag när man träffar någon så kan det vara en tolk som sitter bredvid dig och ska företräda dig för att du vill söka om medborgarskap. Eller kanske din man som företräder dig som fru och så vidare. Så att jag tycker att vuxna personer ska kunna ansöka om medborgarskap av egna språkkunskaper. Med hjälp av egna språkkunskaper. Så med att ett villkor för att kunna få medborgarskap är att man själv kan ansöka om det utan en tolk? Jag menar att man ska kunna förstå och göra sig förstådd på svenska när man ansöker om medborgarskap, ja. Är det något du tänker genomföra eller ska du avvakta den här utredningen först? Nej, vi avvaktar utredningen så får man se hur debatten går. Återigen, för mig är det ingen stor sak. Jag tycker det är viktigt med medborgarskap. Det är en mänsklig rättighet med medborgarskap, men det är ingen mänsklig rättighet att byta medborgarskap. Och därför så blir frågan inte speciellt viktig för mig. Så att efter utredningen, oavsett utgången, så kommer det faktiskt inte göra så väldigt mycket från mitt perspektiv sett. På vilket sätt diskriminerar lagen om anställningsskydd invandrare? Ja, eftersom det är sist in först ut så blir det ju så att invandrare eller ungdomar som kommer in sist på arbetsmarknaden är också de som åker ut först när vi får svårigheter på arbetsmarknaden. Så att kalla det för diskriminering eller kalla det för de konsekvenserna det blir. Du har betecknat lagen om anställningsskydd som, citat, en av de mest uppenbart diskriminerande reglerna i lagstiftningen. Du har skrivit att det är bevisat att nuvarande lag om anställningstrygghet har betydande effekter mot särskilt invandrade personer. Detta är fullständigt oacceptabelt. Jag tror vi har skrivit i en rapport som vi la fram och jag tror Maurice och jag då bland annat och några Mauricio till. Maurice Rojas i ja, precis. Ja, precis. Så att man kan kalla det diskriminerande. Man kan också kalla det för de konsekvenserna som uppstår. Och det ja, du kallar det ju en av de mest uppenbart diskriminerande reglerna. Det är lite starkare ord än man kan kalla. det blir det. Det blir fullständigt det för oacceptabel lag säger du också. Alltså varför? Vad ska du göra åt det? Jo, men jag tror ju på att det med till exempel regel om att man kan undanta två personer på arbetsplatser, jag tror att den är bra. Men den finns ju... Den finns idag, ja, ja precis. Men den här artikeln är skriven medan den också finns. Alltså, men vad ska du göra åt det här som du beskriver här som oacceptabelt? Man kan också se över LAS. Jag menar att det kan finnas behov av att se över LAS, men det finns mycket annat vi kan göra innan dess. Jag menar, den här budgeten som vi har lagt nu med den nya regeringen som går ut på att stimulera så att det skapas fler företag, fler arbete så att fler människor kommer i arbete. Det är ju det som är det väsentligaste. LAS blir ju väldigt uppenbart diskriminerande för att använda det ordet när det är för få jobb på arbetsmarknaden. Men med den nya budgeten så stimuleras det nya jobb. Flera som vill och kan jobba ska kunna arbeta. Fler som vill jobba mer ska kunna jobba mer. Och det är ju det som måste vara den stora lösningen. Mm, det är ju det vi fokuserar kraften på nu. Nu talar du om ett långsiktigt projekt att skapa fler arbete. Men det jag undrar är, varför sitter du i en regering som vill behålla en lag som enligt dig är fullständigt oacceptabel? Vad är vitsen med att ha en sån lag kvar? Ja, det finns mycket som jag tycker är oacceptabelt. I så fall skulle jag inte vara med i något parti överhuvudtaget eller sitta i riksdagen eller sitta i regeringen. Så att det finns alltid frågeställningar som man själv tycker är oacceptabla eller man inte håller med om. Men sen så finns det också en gräns till vad är så oacceptabelt som går emot min integritet så att jag inte längre kan vara en medspelare. Och i det här fallet så är det inte sån fråga. Vilka andra förslag eller ståndpunkter i den nuvarande regeringens politik tycker du är fullständigt oacceptabelt? Det är så att det finns alltid flera. Det finns alltid för alla politiskt aktiva. Jag tror inte det finns någon person som delar ett helt partis partiprogram till exempel. Men vad tycker jag du särskilt magstarkt konkret i övrigt? Nej, det har jag inte i huvudet just nu. Sveriges muslimska förbund och en rad andra muslimska församlingar och organisationer, de driver ett upprop mot att du har blivit integrations- och jämställdhetsminister.
Därför att de säger att du har fokuserat din politik i populism och homofobi. Du flörtar med Sverigedemokraterna, du skapar ett segregerat samhälle som leder till konflikter. De känner sig förolämpade. Det är några av formuleringarna i det här uppropet. Hur reagerar du på det? Ja, jag känner faktiskt inte igen någonting av det där. Nu läste det också homofobi. Det var första gången jag hör också att det ska vara det. Eller det kanske menade islamofob, eller? Förlåt, islamofobi. Ja, islamofobi. Ja, det är många, ja, just det. Det är många ord här som används. Nej, jag känner inte igen med det. Och det tråkiga är ju att det exemplifieras inte. Men man tar sig rätten att faktiskt kalla mig eller andra för olika saker utan att direkt gå in på och säga det är på grund av det och det och det. Så att de får exemplifiera innan jag överhuvudtaget kan kommentera egentligen det de säger. Men hur påverkar det din möjlighet att utföra ditt jobb om det är så att muslimska organisationer inte respekterar dig, tycker att du bidrar till ökade motsättningar? Jag är minister i en svensk regering och representerar det svenska folket. Att det finns ett antal personer inom en grupp som faktiskt är missnöjda, det är, ja, låt mig säga, jag får gärna en dialog med dem, men det påverkar inte mitt arbete speciellt mycket. Just den största av de här grupperna som finns med i uppropet, Sveriges muslimska förbund, just deras rätt till offentliga bidrag har du ifrågasatt tidigare och anmält till Riksrevisionen. Tror du att det har något samband där? Kanske, men att just de blev ifrågasatta var just för att det kom ett brev från deras ordförande som krävde sharia-lagar. Och då ifrågasatte jag vad de använde sina bidrag till. Men jag hade ju velat, eller jag tror också när jag skriver till Riksrevisionen, det är att alla bidrag till de trosamfunden borde undersökas hur de används. Därför att regeringen avsätter en summa pengar som sen fördelas till de här samfunden av dem själva. Och jag ifrågasätter om det är korrekt att man fördelar pengar till sig själv och också att man kontrollerar sig själv att pengarna används på rätt sätt, att man uppfyller de kraven som står i regelverket. Det ville jag få undersökt, så att det handlade inte bara om muslimska samfund utan det handlade om religiösa samfund. Nu är du statsråd, vad ska du göra med de här bidragen då? Ja, frågan ligger inte hos mig, men den som har hand om samfundsfrågor tycker jag... Jag har ingenting emot om den skulle fortsätta och kolla på den frågan faktiskt. Vi har ju också en organisation som heter Humanisterna som också anser sig borde ha rätt till de här pengarna. Så att det finns ju många grejer att se över till hur vi vidare ska fortsätta fördela de här medlen. Nyamko Sabuni, integrations- och jämställdhetsminister, gäst här i Ekos lördagsintervju i P1 idag. Och du skrev förra året att i kampen mot terrorismen är det viktigt att ifrågasätta muslimska friskolor. Muslimska friskolor riskerar att bli den naturliga rekryteringsbasen för framtida självmordsbombare. Vad bygger du det på? Ja, jag tror också i samma artikel så skriver jag idag är det terrorister med, ja, som då har den muslimska tro som rättesnöret. Men vi har också sett terrorister med den kristna tron och så vidare. Så att det finns religiös terrorism har vi sett i olika tider. Just nu är det den muslimska och därför så handlar det artikeln bland annat om att ifrågasätta religiösa skolor och däribland muslimska skolor. Alltså, vilka konkreta exempel finns det i Sverige på att muslimska skolor är rekryteringsbas för självmordsbombare? Jag sa inte att de är, så att de kan bli. Ja, vilka är det? Tror jag, ja, det finns aktiviteter runt om i vårt land, i utanförskapsområden, där det finns människor som idag befinner sig i ett sånt utanförskap. Att utanförskapet riskerar att få de här människorna att inte känna sig lojala mot vårt samhälle. Och då vet jag inte vad det kan leda till. Och jag ifrågasätter att vi i en sekulär stat, där institutioner och myndigheter ska vara sekulära, att vi idag tillåter att det finns skolor som kallas religiösa. Men vet du någon skola eller något område där det här är på väg att hända? Nej, det vet jag inte. Men jag säger att risken finns. Och jag ifrågasätter det principiella i att det finns skolor som kallas religiösa, vare sig de muslimska, kristna eller judiska eller någonting annat. Du hävdar också att för föräldrar som sätter sina barn i muslimska skolor är utbildningen inte det viktigaste. Muslimska skolor hjälper föräldrar med behov av att kontrollera sina döttrar. I muslimska skolor kan döttrarna avskärmas. Föräldrarna behöver inte frukta att flickorna tar av sig huvudduken. De behöver inte frukta anmälningar om de vill könsstympa sina döttrar. Vad bygger du det på då? Bland annat på forskningen som jag läst, på dokumentärer som jag sett på tv, på debatten som pågår i samhället, på den allmänna inställningen man har när det gäller synen på flickor och pojkar. Flickor ska fostras till att bli, ja, mödrar, fruar, ta hand om hemmet, och pojkar har sin frihet och eventuellt kunna utbilda sig om de vill. Så att, jag önskar att alla flickor ska få chansen och få växa upp och få utbildas på olika villkor som pojkarna. Religiösa skolor hör inte hemma i ett upplyst sekulärt samhälle, säger du också. Alltså, alla de här sakerna, är det så underligt att aktiva religiösa grupper är skeptiska mot dig som
integrationsminister? Ja, men det är väl klart att de får gärna vara skeptiska, men om de läser hela min skrift som jag skrivit där de här sakerna förekommer, så är jag försöker verkligen vara nyanserad och också vara principiell. Som jag sa, jag går inte in och säger att den enskilda skolan fungerar inte, utan jag går in och säger att det är principiellt fel att det finns någonting som heter religiösa skolor när vi ska ha religiös stat, när vi ska ha sekulär stat och sekulära institutioner. Och då får vi diskutera, är det rätt eller fel? Så att de får gärna bemöta mig i sakpolitiken. Är det inte rätt generaliserande att säga att för föräldrar som sätter sina barn i muslimska skolor är utbildningen inte det viktigaste? Det är ett rätt kategoriskt påstående, är det inte det? Ja, det är det. Men som sagt, återigen, eftersom jag inte, som jag principiellt är emot religiösa skolor, så måste jag också visa på vilka oegentligheter som ibland finns. Och genom forskning som jag läst och genom dokumentärer som jag sett, så förekommer det att det antyds att det pågår saker där, ja, som inte är lämpliga. Nu vill du inte längre, som du ville förut, då, dra in de här skolornas pengar, därför att det inte är regeringens politik. Men de här problemen som du anser finns med och på religiösa friskolor, jag antar att du fortfarande anser att de finns kvar. Vad vill du göra åt dem då? Då har vi kommit överens i alliansen att kontrollen ska vara hårdare. Vi skulle också, eller vi hade ju från Folkpartiets sida föreslagit att vi skulle sätta stopp för nya tillstånd tills vi har bättre tillståndsgivningsregler. Så att det är ju någonting som skolministern får titta på. Hur långt är vi överens i alliansen och vad behöver göras? Men att kontrollen skulle bli effektivare och oftare också, för idag har vi väldigt få kontroller i skolor överhuvudtaget. Så ja, det är väl det som då skulle kunna leda till att vi får bättre insyn. Hur styrelsen är sammansatta, de här skolorna och så vidare. Hur skulle man göra, menar du, med att sätta stopp för nya tillstånd? Tills vi har bättre tillståndsgivningsregler, därför att vi delar ut idag tillstånd till, ja, alla möjliga som fyller i blanketten på korrekt sätt, så finns det ju möjlighet att de får tillstånd. Och vad vi menar är att vi måste också se över vad är det för organisationer som ges tillstånd och vad har de för värderingar och så vidare. Så att skolan är ju ändå en institution som ska ha gemensam värdegrund för alla barn oavsett vilken skola man går. Och idag så är det inte riktigt så. Och det här tillståndsstoppet är något som skolminister Jan Björklund tittar på nu? Det vet jag inte om man tittar på det nu. Det vet jag bara att det är någonting som Folkpartiet diskuterade och någonting som skulle diskuteras i alliansen. Men du anser att ni bör göra så? Jag tror att det är viktigt att göra så. Detta är vidrigt och oacceptabelt, skriver de, att flickor under 15 år bär huvudduk. Och det ville du också förbjuda då tidigare, men kan inte göra nu eftersom det inte är regeringens åsikt. Alltså, vilken är din åsikt idag om detta? Ja, jag står fast vid att det är olämpligt att barn bär slöja. Jag vill att vi ska diskutera hur lämpligt det är. Och det finns ingenstans av de texterna jag har läst, muslimska skrifter jag har läst, där det står att barn ska bära slöja. Och vi kan diskutera vid vilken ålder är man kvinna, när är det lämpligt. Är det när man är 15 som vi tycker att den åldern som vi kallar för byxmyndig och då kan vara sexuellt aktiv? Är det vid 11 eller vid 12? Är det när man får mens? Eller är det när man är 9 därför att profeten Mohammed gifte sig med en 9-åring? Låt oss diskutera när är man kvinna. Därför att bära slöja är ju ändå ett sätt för kvinnan att dölja sina behag för en man som den kan tänkas kunna gifta sig med. Och jag tycker det är oacceptabelt att barn redan i grundskolan eller redan i förskolan bär slöja. Då tappar själva plagget sin betydelse. Och jag menar att för att den ska kunna behålla sin betydelse så måste den förbehållas kvinnor enbart. Men om du då står fast vid målet att flickor under 15 inte ska ha slöja, vilka andra medel eller metoder vill du använda nu då som integrationsminister när du inte kan använda lagstiftning? Vi för ju dialogen hela tiden. Jag har ju initierat en debatt som pågår i samhället. Det händer saker i skolor, till exempel Minervaskolan i Umeå, där det pågår ett fall där skolan tycker att vi bär inte huvudbonader inomhus i vår skola. Och då får man ju diskutera vad det är huvudbonad och vad det är religiöst påbud och vad det är vad och så vidare. Och i det här fallet så menar jag att det är relevant att diskutera faktiskt. Är det så att en 8-åring i det här fallet ska bära slöja på det sättet som en kvinna bär slöja? Och vi får väl se vad utgången av det blir. Men det finns ju väldigt mycket i samhället att diskutera. Vi har ju ett annat fall med Plymouth-bröderna som inte vill skriva på kollektivavtal för att deras religion förbjuder det. Vad innebär det för vårt samhälle när religiösa skrifter börjar få så stor makt i samhället? Uppmanar du skolor att göra som Minervaskolan då? Nej, jag uppmanar ingen. Jag tror att min ståndpunkt är känd och jag säger bara att när det uppstår sådana här fall så är det intressant att följa utgången av det. Men vill du driva opinionsbildning i samma riktning, alltså med samma mål som du tidigare ville ha lagstiftning?
Nej, men, ja, det är klart att opinionsbildning kommer att bedrivas och folk kommer att debattera frågan. Men jag är faktiskt statsråd och har arbetat och uträtt den och driva opinion. Så att jag kan ju försöka driva opinion kring det som jag är ansvarig för och som jag prioriterar högst. Du har ju också blivit känd för att du ville ha obligatoriska gynekologiundersökningar för små flickor, och det handlade om könsstympning då. Du säger att inom vissa befolkningsgrupper i Sverige anser majoriteten av föräldrarna att könsstympning på flickor är nödvändigt. Mm. Vilka befolkningsgrupper är det du syftar på? Befolkningsgrupper där könsstympning är en tradition. För vilka jag tror att vad vi missar, jag behöver inte nämna det. Varför inte? Det är en anklagelse mot grupper som lever i Sverige. Alltså. Jag tror att vad vi missar är det att vi inte förstår betydelsen av könsstympning. Vi ser det bara som någon barbarisk operation, men så är det inte. Utan könsstympning är faktiskt ett sätt att förbereda sin dotter för en framtid. För att göra den ärbar, kunna bli gift och kunna bli försörjd. Så att det finns ju starka traditioner bakom själva stympningen. Men varför vill du tala om vilka befolkningsgrupper i Sverige det är? Du talar om. Jag tycker inte det är viktigt att behöva tala om dem, Thomas. Jag tror inte ens jag nämnt dem i skriften, utan du kan gå in på Socialstyrelsens hemsida så kan du se exakta grupper. Utan vad jag pratar om är hur ser vi på de här problemen och hur diskuterar vi dem? Det handlar faktiskt om att föräldrar vill göra något gott för sina barn, och därför så kan vi vara säkra på att det upphör inte hur lätt som helst. Det är traditioner som betyder någonting, och det är det som jag försöker lägga fram här. Men ser man det bara som barbarisk sed, då tror jag att man får svårt att nå de här människorna, och man kommer också, då kommer man få de här dubbla spåren på debatten där de ena säger att ni utpekar dem fast de inte gör det, och de andra säger att de gör det visst. Och jag menar att ja, eftersom det är så pass stark och viktig tradition, så tror jag att den förekommer fortfarande i Sverige. Du är också jämställdhetsminister. Vilket inflytande hade du när ni utformade de nya reglerna för A-kassan? Det arbetet gjordes ju väldigt mycket av arbetsgruppen, och jag satt inte i den arbetsgruppen som hade med budgeten att göra. Vad tycker du om att de enligt regeringens egen utsago missgynnar kvinnor? Ja, man kan ju, om man vill läsa budgeten på det sättet, ska man alltid hitta saker att kritisera. Men för mig är det viktigaste... Ja, det är inte man kan citera ur regeringens förslag till lagrådet. Ja. Där framgår det att regeringen själv gör den bedömningen. Det är väl jättebra om man säger att på vissa punkter så missgynnar det kvinnor, men i det stora hela så är det en historisk budget som ser till att sänka lönerna för låg- och medelinkomsttagare, där de flesta kvinnor befinner sig tyvärr. Den ser till att stimulera jobben så att de som vill och kan jobba kan arbeta. Vi har satsat 10 gånger så mycket. På vilket sätt stimulerar man till arbete genom att genomföra ett förslag som missgynnar kvinnor? Nej, men genom att ha ett förslag som faktiskt stimulerar till arbete, att sänka med jobbavdraget, att stimulera företagande med ta bort regelverket och så vidare, att sänka arbetsgivaravgifter för vissa grupper i samhället, så stimulerar ju det arbetsgivare. Men på vilket sätt rättfärdiga de åtgärderna att man försämrar jämställdheten på just det här området? Det är just det, man försämrar inte jämställdheten genom att göra kvinnors löner mer lönsamma, att låta kvinnor behålla mer sin plånbok. Förbättra jämställdheten genom att se till att fler kvinnor kan komma och jobba och förbättra jämställdheten. För att det som skapar ojämställdhet är utanförskapet. Och alldeles för många kvinnor befinner sig utanförskapet. Men för att vara konkret då, en av de saker som enligt regeringens lagrådsremiss missgynnar kvinnor, det är den höjda avgiften till A-kassan. Mm. På vilket sätt, du säger nu att egentligen gynnar den kvinnor? Absolut, A-kassan betalas ju av de som arbetar. Och de men om en deltidsarbetande får en lika hög avgift som en heltidsarbetande på 300 kronor, på vilket sätt gynnar det då kvinnorna? De får lika stort jobbavdrag som den som jobbar heltid. Om de får jobb, ja. Ja, men A-kassa betalas ju av den som har jobb, eller hur? Så att om du har jobb så får du ett jobbavdrag. Och med jobbavdraget så får du lika stort jobbavdrag som den som jobbar heltid som du jobbar halvtid. Så att på det viset så kommer ju kvinnorna att behålla mer plånboken. Men du har mindre inkomst, och om man får tro er själva här så blir man då missgynnad eftersom avgiften är lika mycket högre. Nej, därför att för alla i de här... Nu blir det matematik här. Men om du jobbar halvtid så har du mindre inkomst än om du jobbar heltid, eller hur? Thomas, nu blir det matematik. Men nu är det så faktiskt att alla kommer att behålla mer i plånboken också efter de har betalat sin A-kassa. Så att de som har formulerat lagrådsremissen här på Arbetsmarknadsdepartementet, de har fel. Det är inte, missgynnar inte kvinnor. Jag vet inte vem som har formulerat det, och kanske finns det grupp av kvinnor som kommer missgynnas. Men jag menar att i det hela stora så är det så att kan vi sänka skatter för låg- och medelinkomsttagare, kan vi se till att flera kan jobba och fler kan jobba mer, så är det kvinnor som gynnas mest. Till sist, Nyamko Sabuni, när blir du statsminister? Du har sagt att du vill bli det.
Jag tror jag ska klara av att vara integration- och jämställdhetsminister först. Tack så mycket för att du kom till Ekots lördagsintervju. Tack. Det var Thomas Ramberg som intervjuade integrations- och jämställdhetsministern Nyamko Sabuni. Och den här intervjun kan ni också höra ikväll efter 19-nyheterna. För en vecka sedan kunde man på den här tiden höra en återutsändning av Susanne Skogs program Jakten på gånggången.